Tar lofta hverjum året og venda det til okkur stuttlet. Fem unge manns hava tekið stig til Ólavsøku Kabarettin og jar, og vit og kringvartnum sleppa ikkje av skalaier. Velkommen til Oyggjaleikir 2006. Vi er stött av Rotos, og som det suttja skunne sjålen er at vi allar fagrasta. Jeg er stater i hotellnum, vi barrena, og til te er faimuna svinaktige løn 4. Jeg har tvætt brøkrenar og hendje ut her ensamadler, men tætje det føreska flatje her at måte ikkje. Det hongro dinklar under denna brøkjene. Annars det flere føresk heiersmøkje langke kommun og i hus. Det var okkar ekne Janus Petersen som klarer seg framur vel og gjerne nudjar i utrattagrein som råpast ivetekning av bankon. Men langt i åren Oyggjaleikirnir våre setter komme fyrste føreste heiersmøkjene bøltandi inn. Vi sitter iver til førja stortligaste mann, Hilmar Jan. Ja, takk for høgnen. Jeg ikke bare stortlig i førjen, ødla råta oss på denne øysen i ettermær. Slå den høgnen. Men annars, jo, da passer godlemerskene i byrja komme bøltandi inn og takka vere okkar egna Jekvan Hansen. Ja, det känner han ganska bättre som Jekvan vinnaren av ostländska X-faktor. Och Jekvan, eller läckre Jekvan som han kallas i frisörhemnen, kan du vara till Jokon, hur ska detta komma i land? Alltså, det är släckligt många. Alltså, är ju bara snart lyssnare för kringkvarpen. Men alltså, i Jarnakvölden så lockade mig om man här lokala popparna. Og jeg var kjent, drukket min skoit, og meldde meg til oss her karaoke-kappingsna, og her var han så gudmennesk, det var ikke mange her, altså. Ja, jo, altså, så skorer jeg også den kvinnelige bartenderen, som er. Ja, det er ikke nekve at du reipa, og jeg hei henne fyrre dagen, og da visste seg at hun var en dronker. Men, tror jeg, Kvann, hva er det først å gjøre nå kommende dagene, sier du? Jo, altså, det var gjerne, jeg får ura gjøre, altså. Jeg hadde meg meldet meg inn i frisørkapping morgen. Å, ja. Här att jag satt på silvermärken och så får jag sin ura gärna räcka på inne att han först svimmar så jag vill nöta färre nu. Okej, okay, men det går. Sådär. Tack för det, Jekvan. Räcka på inne, ja, mävren har alltid varit på inrätten. Men jag har alltid visst att leva rätt till tun högna och apropå har som man tar inte vid näka som tog på hösta bekymrat dig om. Ett lakosse, Dr. Phil. Hilmar Jan, stått lir så. Allt och en irongen bröjting kommer nu i flaggströje, för det löter sujande så att det ut som om anker vara vi att få rattliga av flaggstångerna, men det visste jag vid en kvinna och i boka i en hund. Men vi sitter bara inte i svimmihöllerna här och i Kai er stadder. I vill ta in Kai. Jag är så inte stadder i svimmihöllerna i det, men det som vill jag säga resten av kabaretten är mot här och i sjónleikahúsinum.